Hallå Olle, en liten påminnelse bara om det vi precis hade pratat om. Gå in på din blogg. Här kan du starta då. Har du alla dina inlägg? Och om du markerar i rutan där så kommer det upp saker som du kan göra. Redigera, visa, dela, radera och så vidare. Och där visar du din blogg. Och här gör du ett nytt inlägg då. Inläggets rubrik. Min nya blogg. Som kommer att handla om IBs förträfflighet under maj månad då man klipper sedan. Vi skulle ha en länk till detta, givetvis. Kopierar du länken. Klista in, men vi vill inte att den skulle heta så. Heta EB till exempel. Och sen okej. Vill ha en bild. Infoga bild. Välj filer. Mina gamla golfklubbor på Blocket. Lägg till markerade. Klicka på bilden. Jag vill att den ska ligga till vänster. Och jag vill att den ska vara liten. Så. Jag vill dessutom ha en film. Från YouTube. IB. Sök. IB musik. Jag vet inte vad det har för något. Och sen går vi på etiketter. IB, kommer ihåg, avgränsa med ett kommatecken. Maj. Och sommar. Så. Spara. Spara, spara, spara. Publicera. Det är ingen som vill dela med just här. Och visa blogg. Och då har du bild och då har du film. Sen kan man kommentera på det här. Om man skulle vilja. Kan du ställa in vilka som får kommentera även? Jag kan lägga till en kommentar till den här. Sen gå på utforma igen. Inlägg. Markera den. Och så radera även den. Okej. Då är det borta. Om vi går tillbaka till utforma. Sen ska jag visa lite mer vad vi talade om tidigare. Då var det ju här i layouten man ändrar. Man vill kunna göra. Kommer det här upp ju. Där man kan lägga till olika gadgets. Lägg till en gadget. Gör det enkelt för besökarna för inlägg som du publicerar via e-post. Plus där. Follow by email. Spara. Spara inställningar.
Visa blogg. Eftersom det är du som har gjort det här sen så kan du gå in om det är så att du sen vill ändra i den här blogglistan. Du vill ha en ny blogglista. Du vill ha en ny blogg i din lista. Måste jag givetvis ha, kan jag säga, Olle Larsson 1967. Blogspot.se. Så, kopiera. Där måste jag ha den bloggen. Verkar vara intressant. Där lägger man den där. Min blogglista. Lägg till i lista. Lägg till webbadress. Och Larsson67. Lägg till. Lägg till. Hallå. Lägg till då. Så. Och spara. Sen har du kommit här. Olle Larsson bloggar om historia. Det var ju konstigt. Någon konstig kod som kom där. Kanske är för att du inte börjat göra inläggen nu. Jag vet inte. Ja, det är det nu. Det står att du inte har inte kommit upp någon feed ännu. Men nu tar vi bort den så länge då. Spara där. Nu ska du lägga till egna länkar där. Det är samma sak om du har en länklista. Du vill ha länklista, du vill ha 10. Du vill ha Peter Engelund.com. Nej, hur ska han? Vänta, hade vi någon dörr? Pierre. Det var ju hans blogg liksom. Jag tar bloggen istället. Lägg till i listan. Klista in. Lägg till. Och spara. Ja, och sen håller det bara till att bygga och hålla på och ändra och ha det man kan hålla på mycket som helst med det här och jag tycker det är jättekul och hoppas du gör det med när man får lite vana på hur du ska vara. Så lycka till och säg till om det är någonting jag kan hjälpa dig med. Ha det!